också om det här med, är det polisen som har dragit undan tillståndet? Polisen, enbart polisen. Vill du gå ner? Ja, han vill att vi går ner och gör intervjun här nere, så vi hakar på. Men jag ska fråga alla frågor jag kan komma på vad det gäller det här. Jag kan ju också bara säga det. Jag själv började jobba med Allsvenskan 2013 och jag tror aldrig jag har varit med om att polisen faktiskt valt att dra tillbaka tillståndet. Nej. Så det säger ju en del i alla fall om hur ovanligt det här är. Mats, Hans Larsson, matchdelegat här, berätta, vad är det som händer? Det som har hänt är helt enkelt att polisen har dragit tillståndet, den offentliga tillställningen upphör. 16.11 fattar man det beslutet och sen om vi kommunicerar hur vi ska gå vidare med det här. Och det kommer vi återkomma om. Men den offentliga tillställningen är upphörd och publiken får lämna. Hur gick diskussionerna där inne? Ja, den är ju, det är polisens beslut där. Så jag hänvisar till polisens presstalsman rakt av som får kommunicera ut deras beslut och varför. Har du varit med om det här tidigare? Jag menar, du har ändå jobbat ett tag. Nej, det här jag tror jag är första gången. Det sägs att det ska ha dragits någon gång 1997 eller någonting sådär. Men modern tid, om jag får säga så, modern tid, så har det inte dragits. Så är det. Vad är det som gör att man då bedömer läget som allvarligare än tidigare tillfällen? För jag menar, vi har tyvärr då sett bangers och inkastade föremål och inkastad pyroteknik tidigare. Precis, men återigen, det får polisen svara på. Polisen får svara på polisens frågor. Det här är deras beslut. Hur allvarligt ser du på att man faktiskt drar tillbaka det här tillståndet? Mycket allvarligt. Det är mycket allvarligt. Tack snälla. Det är då de besked vi får härifrån och han bekräftade också då hur pass ovanligt det här är. Och jag får försöka leta någon representant från polisen då för att höra kanske lite mer om vad det var som gjorde att man tog det här beslutet då. Och vi kan väl fråga till att börja då Kim Hellberg, hur går dina tankar kring det beslut som nu är taget? Nej, det finns tycker jag en massa tankar och känslor för mig så... blir en jobbig dag för svensk fotboll. Att det är så uppenbart att ett lag har bestämt för att göra någonting som vi visste om från igår. Och att det görs på det här sättet. Jag förstår om polisen som är ett organ som behöver ta liksom, säkerhet liksom, väljer att inte kunna spela in publik. Det får man ju i så fall köpa. Men att svensk fotboll väljer... Och någonstans också Djurgården tycker att det är okej att vi då ska komma tillbaka imorgon och spela klart den här fotbollsmatchen. Tycker jag blir en livsfara för svensk fotboll. Som jag tolkar dig rätt då, du tycker att ni bara skulle ha tilldömts segern i det här läget? När det är så uppenbart, jag förstår att i många fall så är det ju inte så himla lätt att veta vad som händer. Men det här har ju vi vetat sedan igår att de har aktivt bestämt för att göra det här. Polisen måste ta ett beslut kopplat på det. Det är svårt för dem att veta lagtillhörighet och sådana saker. Men att Djurgården och de som bestämmer i svensk fotboll tycker att det är en bra idé att vi ska tappa vår hemmafördel, att våra fans ska behöva gå härifrån och vi då imorgon ska... spela klart de matcherna. Det är en väldigt farlig väg vi går på. Jag hoppas att om jag någon gång är i ett liknande, fast på andra sidan, att jag är tillräckligt bra människa och säger att det här får vi nog någonstans för svensk fotboll acceptera att vi har förlorat den här fotbollsmatchen. Så att där är jag såklart också besviken. Men så är det och ja. Hur var reaktionerna i omklädningsrummet när ni fick det här beskedet här nyligen? Nej, det har väl varit många diskussioner och jag har varit inne i det rummet och pratat med domare och allting. Och jag tror att så liksom, det är många som har försökt lösa det och det finns olika saker att ta hänsyn till. Och någonstans hamnar ju såklart ett stort ansvar på de som gör det här. Men också att vi någonstans hade chansen att försöka låta fotbollen segra. Men det gjorde vi inte. Hur ser du då på era möjligheter liksom, att ta den här matchen i mål med en seger utifrån det läge ni har? Det är 15 minuter kvar att spela som ska spelas imorgon klockan 14 inför tomma läktare då. Nej, jag har inte tänkt så mycket på det just nu men och jag vet inte ens riktigt vad som reglerna gäller kring det där heller med vilka som, hur mycket får man byta och sådana saker. Men återigen, det blir en mörk dag för svensk fotboll och det här känns tungt och... Så vi får försöka fundera nu hur vi ska ro den här matchen i hand med det, vad ska man säga, att vi då får spela utan våra egna supportrar ut efter, ja, det känns konstigt. Tack för att du stannade till, Kim. Tack. Ja, Kim Hellberg där, alltså mörkblå för svensk fotboll. Vi vill också höra såklart...
tankar, Nahir Besara. Vad tänker du kring det här beslutet som är taget nu? Nej, jag tycker att det är inte ett bra beslut för svensk fotboll, om jag ska vara ärlig. Det förstör liksom det sportsliga, tycker jag. Men samtidigt så är det polisen som tar det här beslutet. Och det gäller för oss att rätta in i ledet. Och vi vill slutföra jobbet vi har påbörjat. Men utveckla det liksom som spelare. Ni går upp i den här matchen till en 2-0-ledning. Och sen så blir den då avbruten. Och sen kommer beskedet att det ska spelas klart utan publik. Som jag säger, vi vill ha vår publik här för att de är exemplariska och har inte gjort något fel. Så egentligen borde de bara ha tömt Djurgårdens sidan och vi fått behålla vår publik, för det är enda rätta. De har betett sig fel och det är de som ska bestraffas, inte vår publik som är exemplariska. Så det är det som sårar en, att våra fans kommer inte få vara kvar och se oss slutföra jobbet. Hade du som kapten någon möjlighet att få säga ditt innan det här beslutet togs, eller hur gick diskussionerna? Nej, vi fick inte säga till, utan vi är soldater som får rätta oss in efter ledet bara liksom, och få acceptera beslutet även om vi inte tycker det är det bästa, men det var det. Hur gör man då för att nu ladda om för att spela klart den här matchen imorgon? Nej, vi ville komma upp hit och tacka våra supportrar som har varit kvar. De är otroliga. Vi vill komma hit och tacka dem så att vi hinner gå in och duscha, byta om och gå hem och sova så snabbt som möjligt, för att, så, som jag sa, vi är soldater och vi behöver spela matchen imorgon, och då behöver vi göra det. Tack snälla Nahir för att du stannade till också. Ja.